bwana buso wami au kulana kilondolose första matchen. Ja, vi taggade. Du kötta. Ebba, du laddar. Vad ser du fram emot idag? Vi ska spela fint och vinna. Ja,
du Felicia, vad säger du om potbull och fiskbullarna? Konsistensen var så jävla god. Precis som liksom, jag vet inte var riktigt, men alltså det gick att äta, men nej, jag rekommenderar inte det i alla fall. Julia? Jag tyckte inte det gick att äta, det, konsistensen förstör allt. Det går inte att svälja riktigt. Hej Vilma! Ja. Var är vi på väg? Till vår nästa man. Jag fick hjälpa precis att min klasskompis Love till en kompis med henne också. Fick vi läsa wow. Världen är liten. Vi gratulerar, vi gratulerar, vi gratulerar vår Mattias idag. Med blommor och blad och vi firar hans dag. Ja, vi gratulerar vår Mattias idag. Är tvättarna här eller? Ja. Oh, I can't keep it in. I can't keep it in. I've got to let it out. I've got to show the world. World's got to see. All of them, love that's in me. I said, why walk alone? Why worry when it's warm over here? You've got so much to say. Say what you mean. Mean what you think and think anything. Oh, why? Why must you waste your life away? You've got to live for today. Then let it go. Bästa lunchen på hela veckan. Mm.
Jonas, hur nöjd är du med grillningen? Funkassar, men det är ju med två mästergrillar, jag och Matti. Jag ska börja med en och så ska ni komma till. Och jag lättar, jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Åh, vi har dig i mörkret hos mig. Tiden den stannar, nu rör vi. Åkesson, akta nu. Ingen mer chans att jag ut ur huset. Gör en Lisa Lefta i loppet på honom så fort du kan. Krossa alla fönster, slå in hans ögon. Låt honom veta att inget är som förr. Säg som det är, det finns ingen väg tillbaks. För någon som är en loser. Ett riktigt jävla as. Ett riktigt jävla as. Ett riktigt jävla as. Ett riktigt jävla as. Han har missat din mammas begravning. Han har missat din fönster. Yeah!
Och sen så vann vi över danska bästa laget, så det bevisar bara att vi är danska landslaget.